alla utbildningar har ju reklam, det har ni ju sett. Ofta för så här mediasäljare och sånt där. Och så står någon snygg kille framför kameran och så säger han: vill du bli mediasäljare? Ge oss ett år av ditt liv och vi ger dig en framtid. Reklamen för min skola hade varit lite mer: ge oss 5 år av ditt liv och betala 400 000 kronor i studieskulder. Och det här kan bli du.